Hej. Ja, en utehiss. Mitt i universitetet och Ideon som ni ser här. Hiss Skåne. Är det? Ja. Är det ett eget märke eller? Ja, som de har här. Hiss i Skåne. Så ser det ut. Ligger Lunds universitet här borta. Oj, titta, har du sett en sån här innan? Nej, det tror inte jag. Titta. När kommer du få kommentarer? Hydraulisk hiss. Är det? Nej, hydraulpump. Och det var det som inte var så bra för miljön, var det? Står inte när den är byggd. Måste ta en kaffe också, för det är fint. Det ser ut att vara skräpat ner i hissen. Våning 3. Floor 3. Ja. Så ser det ut. Yes. Ska vi åka ner igen nu? Vad tycker du? Det är en utländsk hiss om det ser ut så här. Alltså i stilen. Ja, just skulle man kunna säga. Men den är hydraulisk, för man hör ju att det går ganska långsamt. Ja. Så en hydraulisk hiss går nu. Vi kan kolla på en hiss till sen när vi är klara. I det här huset menar jag? Ja, det finns en hiss ytterligare, en trappa här. Okej. Okay. Lyssna nu. Våning 0. Floor 0. Jag ska börja starta. That's it.